Fulländat blir det aldrig, men grönska underifrån kommer att skänka en helt ny dimension. Tänk dig gräs under bara fötter. Men det är viktigt att tänka på parketten också. Så jag har lagt ut plast och så här under, så att det ska nog gå bra. Börja med denna mattan först och se lite hur det blir innan jag tar den andra. Det är viktigt att få det bra här. Ja, det skulle varit här inte jag. Det är viktigt. Det är bara att vänta då.